Hej och välkommen till en videorecension som denna gång blir till spelet Sonic the Hedgehog 2. Det är ett plattformsspel som släpptes ursprungligen 1992 till Sega Mega Drive och har släppts till senare format och spelsamlingar. Den version jag visar kommer från Sonic Mega Collection Plus till PlayStation 2. I spelet kan man spela igelkotten Sonic, Raven Tails eller båda. Som i andra Sonic-spel går det ut på att springa igenom nivåer och besegra spelets skurk Dr. Robotnik, även känd som Dr. Eggman. I spelet kan man samla på ringar som är spelets hälsa. Man kan hitta olika förmågor som finns placerade i skärmar som bland annat förmågan att springa fortare under begränsad tid. Samlar man tillräckligt med ringar kan man spela bonuskartor där man springer i en 3D-miljö som föreställer en halfpipe där man ska samla ringar och undvika bomber. Samlar man tillräckligt vinner man en Chaos Emerald. Samlar man på alla blir man supersonic och blir starkare. Jag spelade detta spel väldigt lite under 1990-talet. Troligen när jag brukade besöka en fritidsgård och har på senare tid spelat Sonic 2 i samlingsutgåvorna Sega Mega Drive Collection, Sonic Mega Collection Plus och Sega Mega Drive Classics. Det är utmanande spel med snygg grafik som sin föregångare och uppföljare. Det var häftigt att man gjorde spelets bonusnivå i 3D-miljö som jag inte har sett många spel vid den tiden till spelkonsoler. Det är snyggt gjort men är tyvärr frustrerande när man ska samla ringarna och undvika bomberna på vägen. Särskilt när man har båda figurerna som man måste styra vid rätt ögonblick. Blir man träffad förlorar man ringar. Sonic the Hedgehog 2 blev som föregången bland de mest sålda spelen till Mega Drive och anses vara bland de bästa spelen i Sonic-serien av spelkritiker. För de som vill spela Sonic 2 finns den på bland annat Sega Mega Drive Classics om man vill spela på modernare spelkonsol. Jag ger spelet betyget 4 av 5. Det var allt och tack för att ni tittade.